Hej, jag heter Marcus. För ett tag sedan befann jag mig i Tokyo. Det här hände. I hela förra filmen regnade, men nu har det blivit sol igen. Och jag måste göra något åt allt jag köpt. Det här får inte plats i väskan. Jag måste ut, köpa kartong, packa, sen gå till posten och skicka. Jag begav mig till Harajuku, en 100-yens-butik som Mårten visat mig, men jag hittade bara små kartonger och filmade ingenting. Gick från Harajuku mot Shibuya, tog lite omvägar eftersom det var så grymt väder ute och hittade en jättefin butik fylld med samlarleksaker. Då åkte kameran fram också. Men det var en kartong jag skulle köpa, så jag rörde mig vidare. Och insåg att jag var i närheten av ett av de hamburgerhakar jag tänkte testa. Burger Mania i Hiro. Jag hade läst en hel del om det här stället, framförallt om deras specialitet. Körsbärsburgaren. De hade en hel del att välja på, men jag hade alltså redan bestämt mig. Ser bra ut. Sallad, tomat, lök, färskost och inlagda körsbär. Nu kör vi. Det här var gott. Oväntat gott. En lätt sötma som balanseras upp av färskostens syra och börjar en sälta. En tugga till. Nej, ser du. Mätt och bråten var jag på väg igen. Vart var jag skulle? Sapporo. Du lär ju... Ja, just det. Ölmuseet som Martin pratade om. Jag måste in. Jebisos ölmuseum är snyggt. Men rätt tomt. Speciellt en vardags eftermiddag. Den guidade turen var på japanska, så jag tog ett varv själv istället. Vending machine. Här köper man tydligen jebisopoletter. Så man kan byta mot öl. Så det gjorde jag. Två gånger. Men det känns som jag glömmer något. Just det, spelen. Jag hittade perfekta kartonger på Tokyo Hands. Fick inte plats med allt, men det mesta i alla fall. Dagen efter begav jag mig till ett postkontor i Nakano. Inte helt lätt att fylla i alla uppgifter, men jag fick hjälp av tjejen i kassan. Så där är jag. Nu är allting på väg till Sverige. Och jag är på väg någon helt annanstans. Nämligen till ett tempel i Gotokuji. Ryktet säger att det ska finnas massor av manekineko där. Ni vet de där vinkande katterna man ser i skyltfönster på sushihak och sånt. Vissa påstår att det är vid det här templet som dessa ikoniska katter kommer ifrån. Lång historia. I alla fall. Här är templet. Och här är katterna. Hundratals. Både jag och pensionärerna var imponerade. Och även utan katterna så var templet värt ett besök. Jättefint och jättelut. Efter templet mötte jag upp Mårten för att käka lite. Vi drog till Genki Sushi i Shibuya. Genki Sushi är en restaurangkedja som finns i både Japan, Hongkong, USA och på ställen till. Det är rullbandssushi, men det är lite roligare att man beställer via tryckskärmar. Enkelt och lite roligt faktiskt. Och jättegott. Och rätt billigt. Hit måste jag göra. Efter maten gick vi upp i ett hus i närheten av stationen i Shibuya och kollade lite på staden från ovan. De hade en snygg utställning som visar planerna för området under de närmaste åren. Jag önskar verkligen att Stockholm såg ut så här. Det hade under blivit fredagskväll och vi bestämde oss för att gå till en spelbar i Shinjuku. Som självklart var stängd när vi kom dit. Så det blev ett par väntöl istället. En timme eller två senare gick det bättre. 8-bit Café. En av de mest kända tv-spelsbarerna här i Tokyo. Det var här 2012 och jag hittade en bild som vi hade ritat i en av gästböckerna. Supernostalgi. Försökte visa bartender men de förstod inte engelska och således inte heller varför jag så ivrigt prekade på den röriga teckningen. Nåja, det var en grym dag och en grym kväll. I nästa film så blir det gratis munkar och förhandsfirande av svensk jul. Häng med då, tja!